I den här genomgången ska vi göra en, då har vi tändsticksaskar. Jag ritar dem så här, där står det x minus 2 och sen har jag en tändsticksask till. Där står det också x minus 2 och det ska vara lika med en tändsticksask där det står x plus 5 stycken tändstickor. Och vad betyder det att det står x minus 2 på de här tändstickorna? Jo, det betyder ju att om den här tändsticksasken då är x, då är det 2 tändstickor mindre i den här asken och i den här asken jämfört med den där. Sen ska vi teckna en ekvation och lösa den här. Och då har vi ju 2 gånger x minus 2, för vi har ju 2 sådana tändsticksaskar är lika med x plus 5. Vi kan alltså skriva en upprepad addition som en multiplikation. Här ska vi lösa den här ekvationen med hjälp av balansmetoden. Har du glömt balansmetoden, då går du in och kollar på min hemsida dallesmatte.se, genomgång på balansmetoden. För den måste vi vara trygga i, för det kommer återkomma många gånger framöver i matten här. Rita alltid pilen när vi ska multiplicera ihop något med en parentes. Så börjar vi med första pilen och utför uträkningen. 2 gånger x, det är ju då 2x. Sen tar vi nästa pil, 2 gånger minus 2. Då får jag minus 4 eftersom 2 gånger 2 är 4. Och på höger sida om likhetstecknet står det x plus 5. Nu har vi x på båda sidorna om likhetstecknet. Då är regeln att vi sparar den på den sidan vi har flest positiva x. Och det har vi här. 2x är mer än vad x är. Så då ska vi spara den. Och då tar vi minus x och minus x. Och så skriver vi rent 2x minus x. Då har jag 1x kvar. Minus 4 är lika med en femma. Och för att få bort minus 4 tar vi plus 4 på båda sidorna och då får vi att x är lika med 5 plus 4 är lika med 9. Det vill säga i den här tändstickasken så är det 9 minus 2, det är 7 tändstickor. Även i denna är det 7 tändstickor då och i den här tändstickasken är det 9. Kan kontrollera det genom att 7 plus 7 är 14 och 9 plus 5 är 14. Det vill säga vänsterledet om likhetstecknet är lika med högerledet, 14 är lika med 14 och vi har räknat rätt. Men som sagt, vad har du glömt det här med balansmetoden, då måste du gå in och kolla på mina genomgångar här på balansmetoden. För det är väldigt viktigt att ha koll på detta.